Sommarens musikfestivaler i full gång. Först ute Siesta i Hässleholm. Alltså det är mycket större bredd på musikstilen här än vad det är på Sweden Rock. Därför träffar man folk från alla olika stilar som finns. Och det tycker jag är jävligt trevligt, för på Sweden Rock är det mestadels hårdrocksfolk liksom. Men här träffar man lite folk från alla olika, ja vad fan man ska säga. Lite från alla olika stilar, alla olika genrer. Det var min lekamen som attraherades av damer och får dem att vilja byta partner på en gång. Men någon då skulle det vara folk typ som tror att de har talanger, de ska ju inte spela och liksom hålla på och just nu är det för att det är så underbart väder. Det är speciellt och ja, musiken. Hör du musiken? Nej men alltså det är så olika. Så olika människor typ. Fy fan vad underbart det är. Det är fika.